fan, vad är det som har hänt? Någonting som jag har aldrig känt. Det kliar jag ner under min buk. Ja, det kliar faktiskt i håren på min kuk. Jag gick ner och raggade i fredagskvällen. Jag gick ut och raggade i fredagskvällen. Jag skulle se om det fanns någon brud som var snäll. Jag kommer ner till Vattens korvkiosk. Jag kommer ner till Vattens korvkiosk. Där följer en brud med mig utan utan pjoske. Kliar på kuken, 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 kliar på kuken. Jag tror jag har fått bagge. Hon med hem, sen blev det knull. Och för vänskapens skull, röven den gick upp och ned. Sen stack hon iväg, jag såg henne inte mer. Vad ska man göra när inte får tag i henne? Vad ska jag göra när man inte får tag i henne? Jag får ta tag och runka skinnet på den som jag har alltså. Jag tror jag har bagg. Klya på kuken, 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 klya på kuken. Jag tror jag har fått bagg. Nu ska jag ta min Coca-Cola här, för jag sitter bara och hittar på medan jag sjunger denna låt. Det är bara för att jag ska få tiden att gå, det ska du veta. För det kliar på kuken, ja, hela dagen nu. Det kliar på kuken mest hela jävla dagen nu. Jag får gå och köpa på apoteket i stan nu. Det kliar på kuken, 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 kliar på kuken. Jag tror jag har fått bagge. Kliar på kuken, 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 kliar på kuken. Jag tror jag har fått bagge. Kliar på kuken, jag tror jag har fått bagge. Kliar på kuken, jag tror jag har fått bagge.